Anders och Henriks beslut, efter 18 år tillsammans. Henrik Alsterdal och Anders Pilblad berättar själva om milstolpen i relationen. Att man träffar sitt livs kärlek på jobbet är inte ovanligt. Det blev Anders Pilblad och Henrik Alsterdal medvetna om när de träffades på TV4 för 18 år sedan. Hade det inte varit för en maskerad fest vet man inte vad som hade hänt, om Anders och Henrik verkligen funnit varandra, men lyckligtvis blev det just en sån tillställning de sågs. Det var en fest med bad- och båttema. Det var under min mest vältränade period, och jag klädde ut mig till livräddare ur programmet Baywatch. Anders lycka med Henrik. Om det har gått bra. Jo vars, Anders och Henrik har kilat stadigt i 18 år, har två barn tillsammans och förra året firade de en viktig milstolpe i sin fantastiska relation. 10 år sedan vi gifte oss i Svenska kyrkan i Palma. Tennbröllop. Älskar dig, skrev Anders Pilblad i ett inlägg på Instagram och bjöd på flera härliga bilder från deras tid ihop. Underbara beskedet. Nu kan det lyckliga paret beta av ännu en härlig milstolpe. I ett inlägg på Instagram delar Anders med sig av flera underbara klipp på sig och Henrik, samtidigt som han konstaterar hur länge de varit tillsammans. 18 år, skriver han följt av ett hjärta. I kommentarsfältet är det många som är framme och gratulerar paret till deras välmående relation. Grattis till er båda, skriver en person. Stort grattis till er båda två och till er 18 år tillsammans. Önskar er många fina år framöver, skriver en annan. Jag kom från en förfest och vågade gå fram och prata med Henrik, har Anders Pilblad sagt.